Attention Sweden. This stunt is performed by extremely professional racing drivers. Never try this at home, even if it looks rat god. Hej, vad gör du? Hej! Det är fan i bilen! Hej! Nej, jag åt upp snusen. Vad varmt det var. Jag ska raka bort den förkärningen, tycker jag är ful. Hon vill att det ska ha lite stubb. Det tycker inte jag och ingen annan heller, men det viktigaste är vad kärningen tycker. Annars blir det ingen husfrid. Ja, nu har det gått 20 timmar någonting sen jag stod och raka med. Jag hade inte tid att filma helt enkelt, jag var tvungen att jobba och jag har inte sovit någonting utan jag har jobbat till nu. Jag är helt slut, jag vet knappt vad jag heter och hungrig som fan är jag, var tvungen att göra en smörgås. Vänta, måste inte prata med mat imorgon. Jag hittade ett par glasögon. Jag ser väl helt pundig ut nu när jag inte har sövt någonting, men jag såg det så att det är klistermärke kvar. Ja, jag måste åka och möta en arkitekt nu. Där stod snuten också. Jag måste åka och möta en arkitekt för jag ska bygga om en fastighet. Så vi ska mötas där och gå igenom lite hur det ska se ut och ja, hur det ska byggas och sådär. Och sen efter det så ska jag åka och hämta ett par fälgar till den här bilen som jag har köpt. Den här bilen, det är ingen bil som jag vill ha liksom så här. Det är ingen typisk Jonas bil utan det här var inte vad jag hade tänkt mig liksom så, men jag köpte den här bilen endast för att vara med i Joakim Lundells bilrace, skrotbilsrace eller på att säga. Jag har suttit och jobbat med YouTube-racet hela natten och hela morgonen och hela gårdagen. Det är så jävla mycket jobb. Eftersom jag är ensam arrangör så blir det jäkligt mycket att göra. Men snart är det dags. 28 augusti på Tierp Arena. Då blir det en jävla motorfest. Glöm inte att gå in och köp livestream där på youtuberacer.se. I alla fall, den här bilen köpte jag från mig på det här racet. Det var en sån impulsgrej, han bjöd in mig. Och jag kände att jag har ingen bil. Jag måste ha tagit en bil. Jag vet inte. Den här skulle tydligen gå bra, så jag...
beställde hemleverans. Och så fick jag den några timmar för sent. Så nu har jag en bil helt i onödan. Som jag inte ens tycker om. Eller alltså den är väl cool så sett. Men det är inte en bil som jag liksom har satt och sneglat på. Så att ja. Då tänkte jag, vad fan ska jag göra nu då? Jag måste göra det bästa av situationen. Undrar om man kommer till Karlskoga med det här lilla. Jag vet fan. Jag vet ju, fattar inte hur reserven funkar på den här. Det ser ut att vara ganska tomt, men det lyser inte. Så tänkte jag, vad fan ska jag göra då? Med biljäveln. Jag kom på att jag känner en som har en jävla cab. Väsnas som fan här, det är inte tätt någonstans. Amerikansk jävla dynga. Ni ser mig knappt, det är så jävla mörkt i den här jävla skiten. I alla fall, fan vad det är som säger nu då. Jo, jag kom på en jag känner, han har ju en, eller han hade ju en sån här. Och han hade ett par så sjukt feta fälgar på den. Så jag skickade en fråga, har du några grejer kvar? Ja, det hade han. Han hade fälgar och frontläpp kvar. Så det har jag köpt och det ska vi åka och hämta sen. Ska ni få se, de är riktigt feta de jävla fälgarna alltså. Gud vad jag svär och gud vad trött jag är. Nej, vi gör så här. Vi drar över till Karlskoga nu. Möter den arkitekten och sen så åker vi och kollar på fälgar. 2 hours later. Så där, då har vi kollat på att bygga ut en fastighet här. Och nu ska vi åka vidare till en tomt som jag har köpt av kommunen här för att bygga en kommersiell fastighet. Jag har väntat i flera år på bygglov. Vi fick igenom bygglov direkt, men det var någon som överklagade och klagade på allt. Och så avslogs det. Då klagade de på någonting annat. Och så höll de på. Och till slut skulle det upp i nämnden då. Men då gick kommunen in på vår sida och ställde sig liksom och försvarade bygget. Så det kändes jävligt nice. Och den överklagan ogillades också då, så att nu får vi bygga där, så nu ska vi åka dit och kolla lite inför att sätta spaden i marken där helt enkelt. Det blir nice. Här, rakt fram här. Här ska vi bygga värsta gymmet. Enda gymmet i östra Karlskoga blir det då. Det blir kanon det. Jävlar vad igenväxt det var här nu. Jag har varit här på säkert 2 år. Men det är grus egentligen. Men det, så här blir det när det bara står i flera år. Där är E18. Går precis här. Sen är det stoppljus där. Och precis där borta så folk håller en relativt låg hastighet förbi här. Vilket är bra. Om man exempelvis skyltar mot vägen. Då ser folk att, vad fan är det där då för något? Kan man sälja reklam för någon annan? Eller så säljer man reklam för sina egna grejer. Det passar ju bra eftersom jag har typ 2000 verksamheter. Flashback om 5 minuter. Idag så har jag 2000 verksamheter. Alltså jag fattar inte liksom. Jävla mytomanjävel, hur orkar han hålla på? Så det är skitbra. Här bakom är en viadukt. Så folk som bor i Bråten och sådär på andra sidan här och alla andra ställen där uppe kan cykla ner hit. Kommunen har precis byggt en cykelbana här, bana för att heter cykelväg här. Så att det är skitsmitt att cykla hit. Det ligger asmycket bostäder här. Så det kommer bli kanon. Och framförallt finns det inga gym här. Och det är väl det bästa det. Så att japp. Det var skönt att få igenom bygglov här för att då slipper man oroa sig att någon konkurrent ska etablera sig här. För jag har nämligen hört att
när jag har åkt runt så här och kollat på fastigheter och tomter här, så har fastighetsägare sagt att ja, det var en här igår som också ska öppna, som också ville öppna gym. Så att och när man får bygglov så här och börjar sätta igång, då är det många drömmar som liksom dör, för att man tänker att jaha, ja, han före, okej. Och det är ett klokt val när det gäller att konkurrera med Mister, för att jag ger mig aldrig, vet du. Det är många som säger sen, det finns för många gym. Funkar det verkligen med ett gym till? Ja, det är klart det kommer att göra. Men tror du inte att det är för mycket liksom, så att det liksom finns det medlemmar till alla liksom? Nej, det gör det inte. Någon kommer behöva gå i konkurs, men det blir inte jag. Så tänker jag. Och tänker man så och tror på sig själv, så att det är en sanning för en själv, då blir det så. Går man runt och är rädd och tror att det värsta ska hända hela tiden, då kommer det hända. The law of attraction. Googla det. Vad träligt förna. Hon hade mopedbil. Och så avgasröret gått av. Det hängde ett sort hör precis under framvagnen där. Åh. Det är träligt när den kanske inte kan meka och sådär. Och så åker den runt och ska inte skolan och bara... Så man försöker vara lite diskret när man åker in på skolgården. Det låter som man åker runt med en stor pruttkudde under moppen. Ja. Vad fan slår det nu då? Jag kommer inte ens ihåg vad vi pratar om. Jag åker åt fel håll också. Nej, men så här blir det Karlskogabor. Saxlyckevägen. Det blir det värsta gymmet. Så det ska vi sätta ner spaden i så fort vi har öppnat i Kristinehamn. Så det kommer bli asbra. One Life Gym. Det blir en kedja då, vet du. Så att kortet går att använda på alla anläggningar. Det kommer vara det billigaste gymmet. Men bara för att det är billigt kommer det inte vara dåligt. Det kommer vara det bästa gymmet. Alla anläggningar som öppnas kommer vara det bästa gymmet där på den orten. Det finns de Nordic Wellness och så här som har värsta flashiga lokalerna och paddelbanor och allt möjligt, men ja, det kommer inte vara värsta flashiga lokalerna. Det är väl det enda man inte kan erbjuda, men så är det. När man inte har typ, jag vet inte fan, Nordic Wellness är det typ Peter Forsberg och massa folk som är delägare där. Det är jävla massa kapitalister i alla fall. Nordic Wellness är Sveriges största gymkedja. De har över, jag tror de har 300 anläggningar nu. Och de har väl som mål att öppna 50 anläggningar per år. De är tuffa. De är riktigt tunga. Och det är ingen idé att försöka konkurrera med dem, för att då blir man uppäten, utan man får försöka liksom satsa så mycket det går och kunna bygga en kedja så fort det går och bygga ett starkt bolag och en stark koncern, så att man inte kan bli uppäten av dem, utan att alla andra små skitgym får liksom lägga ner och så blir det de här lite kraftigare som är kvar. Jag menar inte att mitt gym är kraftigt eller kommer bli kraftigt så jämfört med dem. Men de jobbar ju mycket med riskkapital. Går det dåligt så kommer ägarna bara skjuta in pengar. De hyr sina lokaler överallt och betalar liksom hur mycket som helst varje månad i hyra. Så de lever på att öppna nya gym hela tiden. Nyheters behag kommer till ett område och då ska alla börja träna där. Och så har de liksom leasing på alla maskiner. De har hyra på lokalen. Och oftast har ju hyresvärden renoverat lokalen åt dem. Så att de ligger inte ute med så jättemycket pengar.
utan medlemsavgifterna som tecknas när de öppnar täcker upp gott och väl, och de går plus från dag ett. Vi har ju lite annan strategi, lite mer svensk strategi. Nu gasar han där, ville gå resa lite, men det vill inte jag, för jag är trött, ja. Vi äger våra lokaler själva, så att vi klarar att stå emot hårda vindar när det börjar blåsa upp. När det blir en sån här coronapryl som det har varit nu. Nu går liksom restauranger och nattklubbar och gym och sådär, de går i konkurs som dominobrickor. Och de som klarar sig, de har oftast tagit jävla massa lån för att klara sig igenom. Och det är inte klart än. De här stimulanserna och de här stödpaketerna som Steffe och de andra puckorna i regeringen står och pratar om på TV. Det är bara en bluff. Man har rätt att ansöka om omställningsstöd. Men de är så jävla fula. Då är det så här. Du kan ansöka om omställningsstöd. Men du har inte rätt till omställningsstöd om du kan betala räkningarna. Då har du inte rätt till omställningsstöd. För då klarar du det själv, tycker de. Och så är det lite roligt att om du inte kan betala dina räkningar, då har du rätt till omställningsstöd. Men de beviljar inte omställningsstöd till företag som redan har dragit på sig inkasso- eller kronofotskulder. Eller som är i obestånd att betala sina räkningar. Så att det är liksom en sån här... Ja, det är så uppenbart jävla fulspel. Så att det är liksom... En femåring skulle förstå. Så du har rätt att ansöka om omställningsstöd om du inte kan betala dina räkningar. Men har du fått en kassa eller kronofogden, så har du inte rätt till omställningsstöd. Och de första omställningsstöden som kom... Jag var så jävla torr, men de första var så här att... Du hade rätt till omställningsstöd om du hade förlorat mer än 50% av din omsättning i jämförelse med samma månad förra året. Också att men de beviljar inte om du hade dragit på dig skulder redan. Vilket företag klarar en omsättningsförlust på 50% i som det har varit nu då? Det har varit nedstängt och det har varit corona i typ 2 år eller vad det är. Eller 1,5 i alla fall. Vilket företag klarar det? De flesta företag, så här lokala småföretag, de klarar inte ens ett par månader med en omsättningsförlust på över 50%. Utan att dra på sig skulder. Och omställningsstödet som var då, det var en pissgrej liksom. Du fick pyttelite av det som du hade förlorat. Men ändå, hur tänker de där? Hur många företag liksom står stadigt efter att ha förlorat en sån hög omsättning? Äcklig regering, alltså det här landet styrs av landsförrädare. Och det har jag inte tid att prata om nu, eller jag orkar inte. Men Stefan Löfven och Socialdemokraterna, de framstår som folkets parti, arbetarpartiet, och liksom han är som mig, tänker folk. Stefan, han har jobbat som svetsare. Det kan du ju få tro. Stefan Löfven har jobbat för Wallenberg sen 80-talet. Han har jobbat som kommunikationsansvarig på Saab, alla de här grejerna. Jag tror han gör det fortfarande. Han åker liksom ner till andra länder och knyter avtal och övertalar andra länder att köpa vapen av Sverige, av Saab då. Eller Bae Systems, eller vad fan det är nu för tiden. Som ägs av Wallenberg och de andra fina pojkarna. Det har han gjort hela tiden. Under tiden folk har liksom suttit och tyckt att han är folkets man och han har jobbat som svetsare, då har han varit nere runt om i världen och knutit avtal. Det är inte så konstigt liksom när folk säger så här, men varför ger vi bort 46 miljarder i bistånd till andra länder? Ja, det är liksom så de här fula affärerna går till. Köp vapen av oss. Saab tjänar pengar. Eller Bae, eller vad fan det är nu för din.
Och Stefan får lite gött under bordet. Och sen tar vi skattepengarna och skickar dem till de här länderna. De här länderna som köper vapen, de tjänar antagligen på att köpa vapen till och med. De går nog till och med plus att de har vapen då. Det är så korrupt och äckligt så att det är helt otroligt. Och tror ni inte så får ni googla. Innan Stefan Löfven var sån här kommunikationssnubbe på de här vapenleverantörerna i Sverige så var det Göran Persson. Statsminister, Socialdemokraterna. Fint folk. Alla påstår sig vara så jävla fattiga. Men de är fullsketna i pengar. De är multimiljonärer. Så är det med det. Svinäckligt. Socialdemokrati är ondska. Det är helt jävla snevridet och sjukt är det. Men så är det. Vill man ha makt, då behöver man ha folkets röster. Om man lever i en demokrati. Och även fast Wallenberg och de här kanske har liksom en höger filosofi egentligen. Så du kan ju inte ha makt med en högerregering hur länge som helst. Eftersom majoriteten av befolkningen är ju liksom vanliga svenssons eller arbetslösa och sådär. Och de röstar ju på dem som det partiet som pratar finast. Och pratar man och lovar guld och gröna skogar och du kommer få mer i bidrag än vad du får om du jobbar. Så du behöver inte jobba. Det är klart att man lägger sin röst på Socialdemokraterna. Och börjar Socialdemokraterna förlora röster, då kan man alltid importera lite nya väljare. Man kan ju ta in en miljon flyktingar och sådär. Som kommer hit och är arbetslösa. Och inte kommer in i samhället för att de har blivit satta i något jävla utanförskapsområde. Och så sitter de där och hatar på hur förjävligt det är här. Och så står sossarna och spottar och pissar på högern och säger liksom, kolla på han, åker i fin bil och liksom. Och vi måste liksom minska klassklyftorna. Så då röstar ju alla på sossarna. Och så har man makten. Och så kan man hålla på så där. Så snurrar motorn och hjulet. Och så har det hållit på i hur många år som helst. Nu börjar jag prata politik i alla fall. Det är för att jag är så jävla trött. Hoppas inte ni tycker det är jätteointressant. Men jag ska dra en sista grej. Eftersom vi ändå är inne på spåret. Så sossarna har ju pissat på högern i alla år. Sen kom Sverigedemokraterna. Då börjar de ju... Det enda de snackar om är att de är rasister och nazister och allt vad fan det är. Och vi får inte släppa in dem. För då kommer vi komma tillbaka till 40-talet. Och då kan man ju undra varför de är så rädda för det. För sossarna var ju liksom, sossarna är de största nazisterna i historien. Socialdemokraterna, det var ju de som startade rasbiologiska institutet där man liksom mätte näser och grejer för att forska på och se hur man fick fram den bästa rasen. Och vi hjälpte Hitler, eller vi, men Sverige hjälpte Hitler. Han fick låna våra järnvägar och grejer för att kunna invadera Norge. Så vi svek Norge och vi har gjort grejer för pengar, va? Men det låter så jävla fint. Vi hatar rasister och nazister, de ska inte finnas. Nej, men ni är ju de värsta av allihop. Sossarna hjälpte till att finansiera åt Hitler. Och sen när Hitler liksom gav upp då. Så var vi där och tog. Plundrade Hitlers grejer också då. It's all about the money. Vet ni förresten hur Wallenberg blev så jävla rika som de är? Ja, de såg ut till att Ivar Krygers företag gick åt helvete. Genom att se till att han hamnade i obestånd och sådär. Så att de kunde köpa upp hela konkursen. Ivar Kryger var ju den
mest framgångsrika vi har haft typ från Sverige som sålde tändstickor, tändsticksasken. I alla fall, så blev de rika. Och Ivar Kryger kunde inte försvara sig för att han hittade dem död på ett hotellrum. Han hade nämligen tagit liv av sig. Så var det med det. Nu blir det ingen mer politikersnack. Ni får googla såna här grejer om ni vill. Googla Bilderberggruppen också när ni ändå håller på. Det är lite intressant. Wallenberg sitter där i styrelsen och har gjort det många år. Och... så är det med det. Många säger, är du konspirationsteoretiker? Tror du på det här med deep state och grejer? Tror? Det är ju offentligt för fan. Om du kan veta hur en dator funkar, det är bara kolla upp det. Ja, så är det med det här. Skitsamma, fan mycket tjat det blev nu. Världens tråkigaste film kanske det blev. Men jag tycker sånt här är intressant och jag hoppas ni tycker det också. Och tycker ni att jag är helt ute och cyklar och sitter här och är psykotisk och konspiratorisk, så får ni helt enkelt googla lite för att allt jag säger är sant. Även fast jag är mytoman då, som vissa säger. Nu ska vi åka in till Kristinehamn igen. Byta bil, för den här bilen får inte plats med en färger i, för de här färgerna är svinstora. Så ska vi hämta färger och frontläpp. Så får ni se hur de ser ut. Här har vi en läpp. Och här har vi de jäkla färgerna. Titta vad fet det. Ja, nu ska vi åka hem och prova. Alltså jag kommer inte orka skruva på dem här idag. För jag är helt slut. Jag måste sova, men... jag tänkte vi åker dit till bilen och så ställer vi färger så ni får se ungefär hur det kommer att se ut. Tror ni det kommer bli bra? Fete som fan det är färdiga. Kommentera vad ni tycker. Tycker ni det blev fult? Eller blev det snyggt? Vi ska slänga på det här skiten också såklart. Men inte den här videon. Och den här ska ju sitta. Så här någonting då. Måste ju plocka bort lite grejer under. Men... något sånt här tror jag. Eller så kanske. Tror du den kan bli fett? Jag tror den kan bli rätt fet. Och så klapplåg då, naturligtvis. Det är ingen bil som jag gillar egentligen, men den kan nog bli frän. Så vi trimmer lite också. Det var allt för den här videon. Ha det så jävla bra. Nu ska jag gå in och söva. Glöm inte att gå ut på youtuberacet.se, köp livestream, länken ligger högst upp i beskrivningen. Kommentera vad ni tycker om videon, tumma upp skiten, så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej!